Fyra personer saknas efter en villabrand i ett bostadsområde i Sandviken under julaftonsnatten. Det rör sig om två vuxna och två yngre barn som ska ha befunnit sig i huset under gårdagskvällen. Räddningstjänst och ambulans larmades till platsen vid 2:30 i natt och en stor räddningsinsats inleddes. Vi själva har ju spärrat av platsen där och man har inlett en förundersökning gällande mordbrand för att kunna utreda den här branden. Det är en familj då som ska vara skrivna på den här adressen och vi har ju anledning att tro att personerna var på plats när den här branden bröt ut och vi har hittills inte kunnat lokalisera de fyra än så länge. Det är många bekanta och boende i området som är väldigt oroliga över det som har hänt. Ja, man blir väldigt rädd vad som händer och vilka som bor där, finns det någon kvar i huset och så vidare. Ja, vi har sett att det har varit mycket folk som har varit här, åkt och tittat och vi har följt nyheterna. Och, ja, det är ju risk att det har funnits personer i huset, det är fruktansvärt.